Tjo allihopa, då är man på jobbet över dag. Jag hoppas att det är bra helt enkelt. Då ska man ta lite kaffe och sånt. Paus. Och lite fokus. Det är nice. Jag har något som är bakgrunden så är det bra för att man som går på mycket gräsmattan. Och det är kallt ute där faktiskt. Och hoppas att ni får en fantastiskt trevlig dag också. Så ja. Så vad ni ska göra, vad ni ska göra på kommentarsfältet också. Det är nice. Eventuellt kör en liten stream ikväll. Så att, gör inte det så gör jag det imorgon. Men eventuellt kör jag ikväll. Lite vatten. Ni får det bra, hej då.